Hej, nu var det ju ett tag sedan vi pratades vid sist. Det har hänt ganska mycket. Jag har inte hunnit med riktigt att hålla er uppdaterade. Det har ju gått några veckor. Vi var ju bland annat iväg på vår stora konferens i Norrköping. Jag måste säga att man blev ganska glad av att se hur stort vårt parti har blivit. Så många människor som företräder oss ute i de kommunala nivåerna och regionsnivåerna. Det är fantastiskt imponerande och jag är helt övertygad om att vi kommer göra ett mycket bra val 2018. Här nere har det också hänt en del. Jag har ju bland annat nu lagt en rapport om jag är rapportör för det nya körkortsdirektivet för yrkesförare. Det är en ganska viktig grej för Sveriges vidkommande då vi också har en utbildningsmodell i våra transportgymnasium där ungdomarna efter att ha gått transportgymnasiet sedermera då går ut på praktik på riktiga åkerier där de får sitta och köra lastbilen och har en erfaren chaufför med sig och de får den här vardagliga erfarenheten som gör att du lär dig helt enkelt på det lättaste sättet då, genom att arbeta i verkligheten. Det som hände i det nya körkortsdirektivet var väl att EU la ett förslag om att man får inte lov att ha sådana här lärlingsutbildningar i kommersiella godstransporter. Det skulle direkt slå undan benen för den utbildningsmodellen vi använder oss av i Sverige och även Finland för den delen. Jag har haft möte med kommissionen flera gånger och de stöttar mig också i det här förslaget att så länge det handlar om en utbildningsmodell där det inte ta jobbet ifrån en erfaren chaufför så ska det inte heller vara några problem att fortsätta med det här. Det de var oroliga för var ju helt enkelt att lärlingar skulle ta chauffören ifrån, eller jobbet ifrån en erfaren chaufför till en lägre betalning helt enkelt. Så verkar det nu inte att bli, det verkar som det kommer att gå igenom. Vi har också fått det nya vägtransportpaketet presenterat. Det jag hoppades skulle bli en lösning på problemen visar sig att vara något som kommer att skapa ännu mer problem. Vi hade en ganska enkel lagstiftning på kapitalområdet innan. Det handlade om 3 inrikestransporter under 7 dagar för en utländsk bil som kommer in i vårt land med en last och ska hem igen. Problemet är ju just att de inte åker hem. Och då tycker man från kommissionens sida att det är svårt för polisen att kontrollera. Jag kan inte förstå hur det kan vara svårt att kontrollera 3 transporter under 7 dagar. Det är väldigt enkelt. Det man nu föreslår är 5 dagar. Ska man få vara i vårt land och köra ett obegränsat antal transporter. Och det innebär ju också att vi kommer att få en konkurrenssituation i lokaldistribution, i grusbilssektorn. Alltså de områdena som tidigare varit ganska förskonade ifrån det här. Men vi har ju sett problemen hur det har blivit på fjärrtransportsidan. Där svenska, ärliga, skötsamma åkerier får stryka på foten till förmån för utländska bilar där chaufförerna lever under eländiga förhållanden och i stort sett knappt har någon lön. Det är inte den utveckling jag vill se. Det var inte det jag hoppades på ifrån kommissionens sida. Och jag kommer nu som skuggrapportör till den här kapitalrapporten att jobba för att försöka förändra det här direktivet i en väg som åtminstone på något vis blir lite bättre för Sverige. För som det ser ut nu är det en katastrof och inget annat. Och i synnerhet kanske med baktanke på hur lite trafikpolis vi har kvar på vägarna som inte kan kontrollera det här. Det leder mig automatiskt in på en väldigt glädjande nyhet. Alla ni som är insatta i transportbranschen känner till namnet Thomas Morell. Som nu lämnar Moderaterna, kommer över till Sverigedemokraterna. Det är en av Sveriges tyngsta namn inom transportbranschen. Han är en nationell expert, han är utbildningsledare på Sveriges åkeriföretag. Det Thomas Morell inte kan om transportbranschen, det är helt enkelt inte lönt att veta. Och nu kommer han in i vårt lag och jag hoppas att han kommer att stå på riksdagslistan och även ha en chans att ta sig in i trafikutskottet i nästa höstval, för det kommer att bli en ovärderlig faktor för oss. Vi kommer att vara det partiet som har mest trovärdighet i de här frågorna. Så jag är så himla glad att se Thomas Morell ta klivet från Moderaterna hit. Varmt välkommen Thomas och till alla er andra där hemma. Ha en riktigt bra midsommar, för det ska jag ha. Tack.